Idag samlades över 200 anhöriga för att ta farväl av 6-årige Alexander Diep som idag begravdes i Bjuv. Vid 8-tiden i morse följde ett långt tåg den bortgångne 6-åringen mot kyrkogården. För familjen betyder det väldigt mycket att folk tar sig tid att komma hit och vill dela sorg med oss. Speciellt om folk kommer från långt härifrån, som Frankrike, Norge och från hela Sverige, från söder till norr. Och det är både bekanta, släktingar, kollegor och Alexanders skolkamrater som har kommit hit. Och det är vi väldigt tacksamma och det betyder väldigt mycket för oss. Och jag tror att det betyder väldigt mycket för Alexander också att det finns så många som är här och tar farväl av honom. Fallet med Alexander Diep har upprört många. Sexåringen fick en dag svåra magsmärtor, men på vårdcentralen blev han ombedd att åka hem igen. Men Alexander skulle bara bli sämre och sämre och avled till slut 2 dagar senare. Familjen har nu anmält vården till Socialstyrelsen.